ska säga god morgon till inte vad som inte kommer bli en fredagsfilm. Vi ska ta och gräva. Här ska vi gräva. Och vi ska gräva härifrån. Och egentligen är det här som är problemet. I huvudsak problemet. Och det här är vad det ska göra. Ja, gammal tele. Och här är det pissdjupt. Och så har vi ett hus jättenära. Så vi kommer där vars Emil står någonstans. Ska vi gräva ner oss. Och så ska det här kanske få rasa fram. Och så ska vi snedda över. Så. Är tanken. Utan att gräva sönder någonting. Det är ju första jobbet nu egentligen efter påsk. Ja, det är det ju. Det blir ju det. Ja, det är sant. Och så har vi kolat här för att det är en fiber vi är rädda om. Och lite trångt. Men det kommer nog gå bra. Sa du kärle? Kärle? Kärle. Vi ska börja med att riva bort plåtarna. Och sen ska jag lyfta bort de här. Och så ska jag in med grävaren här. Och så ska vi försöka börja ta bort asfalt och gå ner på djupet. Jag tror det kan bli jävligt bra. Jag är hoppfull. Nu känns det ju som att det snart är sommar. Och korsetten på. Korsettperioden är ett faktum. Emil har lite ont i tänderna. Han är ju Dentastix. Han har varit och rivit ut tänder. Så vi ska göra det bästa situationen. Det blir bra det, vi kör på. Går det när man är ivrig. Du kan vänta Angelica, jag ska bak. Jag tycker det är så jävla svårt varje gång man ska börja spela in en film för att det känns lite, ska jag inte säga stelt, men... Så nu har vi haft påsklov och ledigt, man har kommit lite ur gäng och man vet inte riktigt vem man är. Men jag visade er vad det är vi ska göra. Ja, sjukt, det har smält asfalten. Och varför vi ska göra det här, det har jag märkt att ni gärna vill veta. Det är så att den här ledningen som går här, den har frusit. Den har frusit, det är plugg, det kommer inte något vatten överhuvudtaget. Den är... Och vi har försökt tina, man kan ju då tina, vi provar ju det en hel dag att tina inifrån. Men då har vi ett annat problem. Och det är att den här ledningen, vattenledningen som går här, den är ju typ från 50-talet, sa husägaren. Och den är så pass dålig, det är ju en gammal metall, alltså järnledning. Och den har kläggat igen så extremt mycket, alltså det har blivit, man kallar det för beläggning på insidan av röret. Så att om rörets diameter är så här, så är det bara ett litet hål i mitten. Så det har blivit som avlagringar, alltså beläggning på invändigt i röret då. Så det har inte samma kapacitet som det då en gång i världen hade. Och då vet vi inte om det är så att det är en frysning eller om det är så att beläggningen rent har lagt igen hela rörets diameter. Så i vilket fall måste vi gräva upp och ta reda på vad som har hänt. Och många gånger, alltså jag vet inte, nu har inte jag gjort det här, jag har inte varit med det här gänget så superlänge. Men min erfarenhet är ju att man brukar kunna tina upp en frysning. Men kanske inte nu. För är med dig nästa film, då kanske du är med på micken.
Nej, kanske om 2 filmer blir det nog. Ja, det var ju där Angelicas lastbil. Men den får gå lite runt den där micken. Det jag vill göra här är egentligen nu asfalt. Och det här får man ju lära sig med tiden. Asfalt är ju sånt som vi sorterar. Alltså det tar man ju rätt på sidan om. Det här är ju ingenting vi vill blanda in i materialet. Alltså som vi gräver upp och lägger tillbaka. Sen är det ju så, det går ju inte att få kliniskt rätt. Men vi försöker vårt bästa med att ta rätt på. Ja men typ som nu kommer vi köra. Jag tänker att jag tar bort all asfalt nu redan. Som kommer bli i vägen. Och så får vi köra bort det ner till stan. Sen. Senare i livet. När vi har tid. Och då är det fint och jag brukar ofta använda kroken. Just för att få upp en liten yta. Ett hål att börja ta ifrån. Vad är väl det gode varmt här vart jag har stått med grävaren. Så om jag lastar upp det på Angelica och så lägger vi asfalten i det, då kommer vi bara ha alltså krossmassor. Och vi får ju se nu också efter påsk. Vi hade ju... Och där får vi ju sätta på sidan om, en hög på sidan om. Vi tänkte skrapa ihop all asfalt. Bra där. Får ju se också. Får se också hur mycket kärlor det är nu. För nu har vi haft påsk och vi hade det ju tvärkallt och sen har vi haft det jättevarmt, så det kan ju hända att det har försvunnit mycket kärlor bara över påsken. Nu har vi börjat ha den å andra sidan nattkallt igen, så då blir det plus minus noll kanske, men vi får ju se hur det är. Vi hade ju som mest 2,5 meter, det var ju nog så jävla drygt. Det där vill jag ju inte loss. Alltså varför ska det alltid vara typ en stolpe eller någonting i vägen vars man är? Oj! Du, där är den. Ja, den är ju hel. Det där kanske var lite överkurs, men jag vill ju stå så stadigt jag bara kan. Stadigt, men jag vill ju inte stå och gunga i onödan, så jag la ut det, tog bort asfalten, så la jag ut lite bättre. Lite jord eller vad man ska säga, så att jag får en bra grund att stå på. Som inte varit så bra kände jag nu. Men det gör ingenting, tar man bara lite mer. Ska jag ändå gräva här sen. Det var ju oroväckande mjukt här. Alltså. Oroväckande mjukt för den här tiden på året. Eller det är ju nice för oss. Men
Jag börjar köra på lite grann nu. Det jag vill göra nu, jag visade dig i början vars ventilen är. Jag vill ju gå ner på sidan om den, gärna mitt i vägen, för att de med lite tur får den att rasa fram. Och då tänker jag nu, vägen var ju fri från alla kablar och sådär, så jag tänker att jag provar att gå ner här. Så får vi se, då tar jag ju med, nu vart det ju bara, ja, vad är det jag ska säga, nu vart det den här skopan, för att det är ju den jag får mest med, och så är det ju ingenting i vägen och så ska vi ganska djupt ner. Blir det nu stenhårt kommer jag behöva riva, men jag har någon känsla av att det här är helt sjukt om jag ska kunna gräva. Vad är vi? Vad är det för månad? Det är april. Så här var det inte i fjol. Det har varit en så jäkla märklig vinter. Nu kan jag ju stöta på annat, typ sten och elände, som kan ställa till det i alla fall. Men alltså, ska det redan vara kärlfritt? Det är ju helt sjukt. Så vet jag inte, vissa av er vill ju att jag surrar, vissa vill inte. Så jag vill nog mitt emellanting den här filmen. Förra filmen var ju med bara för att jag alltid var grävare. Den har ju faktiskt gått som en klocka. Så jag fick tillbaka den. Och det är så jävla skönt för att den är fin den här. Den är riktigt fin. Den glädjen verkar vara kortvarig. Det kändes väldigt stenigt bara en bit ner. Vi får ju se sen också. Min plan här är egentligen att komma ner på djupet i vägen och sen får vi rampa. I och med att det är så mycket djupare här än under golvet in i huset och så ledningen kom in. Så vi kommer ju mest troligt behöva lägga en helt ny ledning. Vi får ju se, men mest troligt är det så det kommer sluta det här. Nu har ju mina planer, inte eller mina planer, men arbetslagets planer en tendens att ändra sig under tiden vi jobbar. Men tanken just nu är i alla fall då att vi ska gräva ner här så vi kommer på rätt djup och sen får vi rampa upp mot huset så vi behöver inte gräva lika djupt närmast huset utan då kan vi göra som en mjuk liten fin ram ner mot det här då. Och det blir ganska fördelaktigt för min del för då betyder det att jag kan dra massorna egentligen ner i den här gropen och så på så sätt få till en schysst ledningsbädd eller ledningsbotten. Men vi får se, det känns väldigt långt bort just nu. Alltså är det något som kan få en att bli lite trött då är alla dessa robotgräsklipparsladdar. Jag har ju själv en hemma men den är utsladdlös. Den kör man ju på nätet. Den går ju, ja man får ju gå mer än ett varv och så gör man så kartlägger man som sin gård. För de där, vad heter nu, robotklipparsladdarna, alltså de är alltid i vägen och jättedåligt och jättespel. Jag är ingen fan av de där. Och här såg vi nu att jävlar då. Det har börjat tina lite tjäle. Det har ju tinat typ 40, men här nere är det tjäle. Så jag ska nog ta och ja, jag tror jag ska hänga av rotorn. Jag vet inte om det är tjäle eller om det... Det är så svårt att säga om det är tjäle eller om det bara är kompakt lera och sten. Det var så jävligt svårt det här. Men jag tror jag tar och hänger av rotorn. Nu var det ju som jag trodde, det var ju lite för bra på att vara sant. Kärlen är inte borta här, det är bara det att det har börjat tina nu när det är varmt på dagarna. Så om du har
om vi säger att det här är vägen, eller om det här är ytan du ska gräva på. Då börjar du ju tina, om vi sätter så här. Då börjar du ju, när solen värmer på, då börjar du tina här uppifrån. Så nu hade vi då typ 3-4 dess som var tjälfritt och då var man ju som lite glad. Sen kommer man ner då till en nivå där tjälen, och det är oftast den delen av tjälen som har en tendens att krypa längre ner i marken när det blir varmare. Det är jättemärkligt hur det där funkar, men så är det. Och det var ju den nivån jag kom till nu då, som jag kände ganska direkt att det här är nog lurt. Eller lurt, men... Då gör vi så här. Så nu måste jag ju ta och börja riva då. Och jag ska ta och visa, jag tror jag kommer göra den här filmen. Idag är det torsdag. Det är torsdag idag, jag ska försöka få ut den här filmen till imorgon. Så det blir nog en kortare film, men ni kan få hänga med. Det finns ju ingenting som säger att man inte fortsätter filma sen. För vi tänkte ju försöka så mycket vi kan att få fram ledningen idag kanske. Om det går. Så där, det var den. Den här jävla stolpen. Vi provar ju, varför jag inte har hunnit filma. Där har vi ett lyse. Varför jag inte hunnit filma någonting tidigare är ju för att vi provar ju alltså så mycket vi bara kunde för att inte behöva gräva. Så provar vi att tina inifrån. Och då gick det ju åt 2 dagar och sen då var det ju, ja men som nu som ni säger då, tjäle och kabel. Vi var ju tvungna, det är det som är grejen, att det är ju inte bara att sätta skopan i backen utan vi måste ju, jag ska få det att sluta pipa. Vi måste ju liksom få utsättning och liksom göra någon form av plan för vad vi ska göra. Och så då kola, och det går ju fort. Då springer tiden fort iväg. Nu känner jag ju ingen vidare stress att få ut den här filmen heller, men det är ju kul att vi nu... Det har ju som blivit lite en rutin. Åh helvete. Ja! Det har blivit lite en rutin att få ut en fredagsfilm. Och det är ju rutin, jag är ju lite rutinmänniska, jag gillar ju det där. Jag vill ju gärna hålla i det själv också. Det här var inte bara sten. Och sådana här gånger är det ju så jäkla fint med den här quick change. Alltså det funkar ju så jäkla bra. Och av kärlen att döma så... Ja, kanske till semestern så har vi kärlfritt. Det är fan det. Så har du ju en tendens att bli så jävla stenhård kärlen också när den får krypa ner. Det blir som inkapslad. Det är svårt att förklara, men det är lite speciellt. Men det här är ju inte så kul att kolla på, så jag tror jag gör en snabbspolning härifrån.
Jävlar. Lunchtid så jag inte lasta någonting nu utan jag gör det efteråt. Och då tror jag nog det kommer bli en sån här variant när jag kör utan rotor. Tills vi kommer ner lite djupare. Men det är så enkelt, alltså man behöver inte dra sig för att... Så länge man sköter om kontakterna och liksom har rena kopplingar och så, det är väldigt problemfritt. Och man behöver inte dra ut det där lilla extra för att man inte ids hoppa ut och hänga av och hänga på. Utan det, man gör det för att man sparar på både sig själv och på maskinen. Och på jobbet för att det slipper. Man tar inga onödiga risker och liksom det... Ja, man kan gräva på ett mycket tryggare sätt, upplever jag. Och det här är ju som sagt, det är min känsla av det här. Och det har väl varit genomgående på hela kanalen. Mycket av det jag berättar om i mina egna erfarenheter. Sen är det ju väldigt mycket fakta också. Men ja, alla är vi olika och alla gör olika, det har jag ju sagt flera gånger. Men jag vill ändå tro att man har hyfsat koll på det man pratar om. Men nu ids inte jag nog med det här. Men vi ska käka lunch, vi hörs sen. Ja. Är du redo, Angelica? Det blir bra. Och det här är ju bara att lägga den där öskor för att gallra det här. Det kommer ju vara... Ja, precis, längst in. Ja, han kommer nog bli religiös. Jag vet inte om det blir mindfuck för er som kollar nu när jag har... Nu har jag ju micken på mig så jag har ju ljudet inifrån hytten. Men jag tänker jag provar att ni får se lite grann hur det ser ut runt omkring. Det är ju lite att ta hänsyn till. Och sen tänkte jag på en grej, jag vet inte om... vi pratade om det nu på lunchen. Nu ser jag ju mig själv inte som en influencer, men det cirkulerar ju hej vilt om en influencer som uttalar sig om att det är det viktigaste jobbet som finns. Om jag någonsin får för mig att säga någonting sånt, så gärna avfölj mig. Men för det jag tycker är så jäkla sjukt, det här ska man ju med sig, nu ser jag ut mig som en sån av olika anledningar, men man borde ju kanske mer se det som en möjlighet att vara en förebild och kanske en möjlighet till att vara en källa för bra information. Och jag hoppas ju att ni som kollar på det här känner det när ni kikar, att ni kanske lär er någonting eller bara ha. Eller att man kan se saker på olika sätt. För jag vet inte om jag skulle hålla med om att vara influencer är ett jobb egentligen. Nu har jag ju väldigt fördel att jag kan dela mitt jobb med det jag vill förmedla. Det här med grävning till exempel. Det är så jäkla vilken skillnad där när man gräver. Ni ser, jag har ju ingen rotortilt på. Jag gräver ju stelopererat. Det går så himla mycket lättare. Och det fanns ju en tid i min karriär när det här var, fast då hade jag en betydligt större skopa och med tänder. Då man bara körde med tandskopa. Och det kan jag också sakna emellanåt. Alltså det är så jäkla kul. Ingen gorm och grävaren är stark och det är som full buckets only. Fast då svängde man aldrig någon halvvarv så här.
då var det bara kvartsvarv. Men här finns det inga andra möjligheter. Och jag ska ta och hoppa ut sen och så ska vi kolla. Jag rev ju tidigare och det var ändå djup tjäle. Det är som att den har tryckts ner i marken. Alltså det var djupt där med tjälen ändå. Jag hade inte hunnit få så mycket mindre tjäle helt enkelt. Jag har varit lurad. Åh jävlar. Och just nu är det sten så det ska inte bli armerat. Jag hade tänkt så nu river jag ju här till och sen ska jag hänga på rotor så småningom. Och så fixa till lite. Det var väldigt bra massor men det var fruset djupt så jag fixa till lite rasvinklar och grejer. Grejen med kyla eller med frysningar så här och material i backen det är ju att stenberg, alltså allting sånt, det leder ju kyla också. Och här har vi jävligt mycket av den varan. Och då är det inte otroligt att med kärlen, i och med att vi har kärlen ner på det här djupet och så har vi kanske, nu är det gissningslek, om vi tänker en Emil är typ 1,90. Sen att vi har 2 meter kärle och så är det bara sten under det. Då leder ju det kylan också.
Så även om kärlen inte har kommit ner på ledningarna så har ju kylan gjort det. Och jag tror det är det som är boven i det här. Men det lär ju visa sig. Och den sitter. Det där blir bra, Angelica. Som här till exempel, nu när jag är så nära ventilen, här hade jag behövt ha rotorn eller alternativt backa bak då för att komma åt i den här vinkeln. Det blir så lite fel när man är stel så här. Det är klart allt går ju, det är bara hur mycket man ska gorma. Men sånt hade jag ju tänkt spara till, jag måste faktiskt ha rotorn på. Men nu ska ni få följa med på ett specialuppdrag. Jag vet, Östgård har ju fortfarande påsklov, så att då är man lite multi nu då. Och dona med lite allt möjligt. Men det är kul med omväxling. Nu är man ju absolut ingen stjärna på att köra hjullastare, men sådana enklare grejer, det löser man ju. Ska vi bara trycka ihop dem här. Och det här är ju egentligen samma princip, som nu talar jag ju bara utifrån det lilla jag uppfattar med en traktor. De har ju en knapp som är kickdown som man lägger i ettan och så får man bara lyfta lite försiktigt eftersom man trycker framåt så man får tryck på framhjulen. Alltså man inte spinner, för däcket till sådana här är fruktansvärt dyra. Och så får man jobba sig från ena hörnet till det andra. Nu blir det ju lite grann vad det blir när vi har ju kört några lass, så där är ju bara en 70, den har inte så här supermycket att trycka med. Så såg jag nu att det rullade en sten under däck och den vill jag ju inte köra över. Det är fan kul att göra det här emellanåt också. Där kände jag att jag fick en sten. Det här var fan kul på riktigt.
Då blir det för den här filmen. Tror jag hinner klippa ihop det här till imorgon, Emil? Tror jag hinner klippa ihop det här till imorgon? Då gör du det bra. Jag är fan skeptisk själv, men jag ska visa er. Vi håller på att grinda av, eller Emil grindar, jag filmar. Men det här är det vi har åstadkommit idag. Och jag sa ju när jag började spela, kolla, nu har jag gjort en trapp till mig själv. Jag sa ju när vi började spela in att jag trodde att det var kärlfritt. Här är det kärle fortfarande. Det är stenhårt. Alltså det är fan stenhårt det här, Emil. Det är fan kärle här nere på riktigt. Här tog jag bort en sten som var fast i kärle. Hur djupt ner skulle du uppskatta att vi är? Alltså jag är ju 1,76. Det fall mig så här. Jag är 1,76. Det är högre än mig. Det måste fan vara snudd 2 meter. Det är sjukt. Men det här får bli det från den här filmen. Om jag nu är jävligt snabb så har ni en film imorgon. Alltså det är helt brutalt. Så här kan det vara. Vad skulle du säga att det är? 2,20? 2? Ja, men vad är det? Jag ska bo här nere. Kanske det här Niklas hål. Har man trapp till upp till övervåningen? Ja, det är brutalt. Va? Hur lång är du? 1,76. Ja, det är då 2 i alla fall. Och då funkar det så att det börjar när solen värmer. Då börjar det ju värma uppifrån. Och då det här som är här får ju längre ner. Trappen funkar. Jajamän. Nästa steg det är en rulltrapp. Ja, måste dra hit ström. Och jäkligt stenigt, då blir det ju att det letar sig djupare. Då är det 2,20. Om du ställer, hur lång är du, Emil? 1,90. Emil är 1,90. Ja, man är ju typ 20 över ditt huvud. Ja, ja. Nu ska jag klippa ihop det här. Säger vi trevlig helg, Emil. Trevlig här. Trevlig helg. Salut. 2 filmer till, sen har Emil en mick. Vi hörs, hej.